måste ju få ha andra vänner. Det där går jag inte riktigt med på. Du kan ju inte bestämma vilka jag ska vara med. Så vi har frågat er på sociala medier om vad ni skulle vilja ha hjälp med när det gäller kompisproblem. Så nu ska jag och Rihanna lösa dem tillsammans. Den första är en person som har skrivit: min vän tycker att jag stjäl dens vänner om jag blir nära kompis med dem. Det där kan ju vara en ganska knepig situation. Ja, men då kanske man får fundera lite grann på så här, vad handlar det om? Handlar det om att den personen är svartsjuk? Eller känner den sig bortglömd? Eller handlar det om en osäkerhet från den här kompisen? Om det är så att man känner att man fixar det, så kan det vara ganska bra att säga det till sin kompis. Att man, så här, jag vill ju inte att du ska känna dig ledsen och besviken på mig. Så här, men vad skulle jag kunna göra så att det känns lite bättre? Och se om det är någonting som faktiskt går att möta den här personen i. Eller om den personen säger så här, du ska bara vara kompis med mig. Då kanske man kan tänka att fast det blir lite svårt. Ja, att det är lite konstigt. Ja. Man måste ju få ha andra vänner. Precis. Liksom. Men om det är så att den här personen verkligen är väldigt svartsjuk och liksom verkligen vill ha dig för sig själv, vad ska man göra då? Ja, men då får man ju tänka lite så här, vad är det man själv vill? Alltså vad vill man mest? Är det värt det? Alltså att vara med någon som är så svartsjuk och som gärna kanske vill äga en lite grann, det brukar inte bli så där superbra. Så att då skulle jag nog säga att nej, men då kanske man ska välja de andra ändå. Men att man också kan säga det till sin kompis och säga så här, nej, fast det där går jag inte riktigt med på. Att du kan ju inte bestämma vilka jag ska vara med. Men jag är jättegärna både med dig och de andra. Här är en person som har börjat vara med några personer och de tycker att det är svårt att veta om personerna tycker om dem eller inte. Och veta liksom när man egentligen blir vänner eller är vänner. Liksom. Vad skulle du säga om det? Det där som den här personen har skrivit om handlar kanske en hel del om osäkerhet överlag. Så man kan ju fundera lite grann på så här, är det här liksom orostankar jag har? Eller har de faktiskt sagt något taskigt? Ofta så har de inte det, utan att det handlar om att man själv bara är lite nervös och så. Och sen också att ge sig själv lite tid. Att man får tänka att det kan vara svårt att veta tidigt så att är det här någon som vill vara kompis med mig, men också faktiskt vill jag vara kompis med den här personen. Finns det några tecken man kan leta efter då för att veta om man verkligen är vänner? Ja, men ofta så brukar det handla om att man ser kanske att en person blir glad när de ser en, eller att de hör av sig, eller att de har tagit med en i planeringen, till exempel om man ska hitta på någonting i helgen och så. Man får ju fundera lite själv på vad man själv också ger för tecken till andra. Alltså hur visar jag att jag tycker om någon och vill vara med dem? Och se om man kan man se de sakerna även hos andra gentemot en själv. En person har skrivit att den tycker att det är svårt att bli kompis med några som redan är i en vängrupp. Hur ska man tänka där? Så kan det ju vara. För att det kan ju vara, är det en vängrupp så kan de ju ha en massa gemensamma intressen, massa minnen tillsammans, massa interna skämt. Men där tänker jag också att det finns ju väldigt många kompisgäng som också är väldigt välkomnande till nya personer. Så att man ska liksom inte riktigt ge upp, utan att man ändå ställer såna vanliga frågor om vad tyckte ni om det där provet, var det svårt och vad ska ni göra i helgen och så. Så att inte vara så jätterädd, utan liksom ändå fortsätta och fråga lite, så ser man vad som händer. Och här är en som inte riktigt vet vad de ska prata om med nya personer, och de tycker inte riktigt att de är så bra på det. Har du något tips? Det här är supervanligt, både bland barn och ungdomar och vuxna. Så att det är ingenting som den här personen är ensam om. Först kan man tänka på så här, vad brukar jag själv tycka är kul att prata om med andra? Vad tycker jag är trevligt när andra frågar mig om? Och försöka tänka lite på det och säga så här, men de där grejerna kanske andra också tycker om att prata om. Sen kan man ta någonting som ligger nära. Alltså går man i samma skola till exempel, så kan man ju alltid ta någonting som handlar om skolan. Går man på samma fritidsaktivitet så kan man fråga någonting om den tränare man har eller om matchen man ska spela eller något sånt där. Att hitta någonting som man kanske har gemensamt. Hur håller man ett samtal igång då? Ja, alltså det man ska komma ihåg är att allt ansvar för det ligger ju inte bara på en själv, utan det har ju faktiskt också att göra med den personen man pratar med. Så jag brukar tänka så där att man kan ställa kanske 5 frågor eller något sånt där, men om man märker att den andra personen inte riktigt svarar något bra tillbaka eller frågar vidare och sånt där, så kan man också säga men
kul att ses. Och så kanske man kan göra någonting annat. Men det är faktiskt så att för att hålla ett samtal igång så måste liksom båda vara lite på. Engagerade. Ja, precis. Jag är ett kompisgäng där jag alltid blir utanför. Det finns en som inte ens kollar på mig och de andra dras med. För det första ska man komma ihåg att problemet ligger ju inte hos en själv. Det ligger ju hos den här andra personen som faktiskt fryser ut den. Jag undrar om den här personen kanske skulle kunna prata med någon annan av kompisarna i det här gänget. Finns det någon som man står lite närmare som man ska kunna säga så här, jag tycker att det är jättejobbigt för den här personen tittar liksom inte ens på mig när vi umgås i grupp. Så har du tänkt på det eller ja, så. Och att kan man hitta en trygghet tillsammans med någon annan så att man kanske också känner till slut att men det spelar ingen roll att den där personen är lite knäpp och inte tittar på mig. Det får stå för den personen så. Men om det börjar bli liksom mer att det är en person som verkligen fryser ut den och sådär, då måste man kanske verkligen prata ordentligt. Om du pratar med din kompis då och de säger så här, jag förstår, men det blir ändå ingen förändring. Vad ska man göra då? Ja, det är ganska klurigt faktiskt. Alltså, någonstans så tänker jag så att hur mycket ska man stå ut med? Kompisar ska ju vara personer som får en att må bra och man ska ha roligt tillsammans. Så det är klart att man kan bråka med sina kompisar också, men det ska liksom inte vara det man gör större delen av tiden. Så att om man märker att nej, men det här börjar inte kännas så himla bra. Det här är inte så kul faktiskt. Så är mitt tips att faktiskt börja se sig om att finns det någon annan jag kan börja umgås lite med. Så det var alla problem vi har fått in. Och fortsätt gärna skicka in fler problem eller frågor till oss på våra sociala medier.